Är det sant att man inte kan öppna fönstren i ett passivhus? Jo, man kan absolut öppna fönstren i ett passivhus. Det kan man. Och det är faktiskt så att man måste nog vädra lite mer i ett passivhus än andra hus. Att man på sommaren så kommer man till att ha fönstret lite mer öppet än i vanliga hus. Är det inte mycket dyrare att bygga ett passivhus? Nej, tekniken och processen skiljer sig inte så jättemycket, utan det är med att man har tjockare väggar som tar lite längre tid att konstruera. Men man slipper också vissa andra processer när man bygger sånt här hus, för det klarar sig på ett lite annorlunda sätt. Blir det inte kallt i huset om man inte är hemma? Nej, det gör det inte. Det har hänt att vi har varit ute och rest och varit borta på vintern i 14 dagar. Och kom hem och upptäckte det här att temperaturen har sjunkit ifrån 21 till kanske 19 grader. Det är vad som händer. Och det beror ju på att det är ingen här som rör om luftmängden som finns i rummet. Eller använder spisen. Och ingen använder spisen, ingen använder tvättmaskin. Det är alltså inga maskiner som sprider värme när vi är borta. Men det är också allt. Måste man vara tekniker för att sköta ett passivhus? Nej, inte särskilt teknisk. Det enda vi behöver göra är att reglera värmen här. Vi får sätta upp den till max 22. Och sen är det om vi vill ha svalare så drar vi ner den. Om det ska komma många på besök här en kväll så kan vi dra ner värmen. Och det är det enda. Möglar inte hus som blir för täta? Jo, gör man fel så kan det bli mögel. Det gäller alltså att göra rätt från början. Det betyder alltså att man ska bygga med tårt material och se till att det inte blir. Och gör man det, då blir det inga problem med mögel. Måste ett passivhus ha små fönster? Nej, man måste inte ha små fönster. Men man måste ha fönster som har ett bra urvärde.